Det är såklart att det är ganska stort för mig. Det är liksom ett steg in i fotbollsvärlden. Och för mig så är det bara liksom som en ny början. Nu börjar liksom det seriösa fotbollen. Och det ska liksom, ja, bli kul att starta med det. Du har ju varit i HIF hela livet kan man säga. Hur känns det att det är just med HIF det här kontraktet kommer med? För mig var det såklart otroligt viktigt att jag skulle ta mig hela vägen fram till A-laget i HIF. Så för mig är det liksom ett mål som har gått i uppfyllelse. Och det är jag otroligt stolt över mig själv såklart. Så att för mig är det väldigt, jag är väldigt tacksam att jag har kunnat få chansen att gå hela vägen. Trots att du nu kommer följa A-lagets upplägg, träna och så vidare, så finns ju fortfarande möjligheten för dig att spela även med U19. Hur ser du på det? Ja, det var ju som jag har nämnt förr. Jag tycker den här bryggan då som vi har snackat om, som jag är just nu, den är bra. Det passar mig. Jag går fortfarande i skolan. Så fram tills jag tar studenten så är det fantastiskt för mig. Så jag kan både spela med A och U19 ifall det behövs. Om du ser fram emot säsongen 2018, vad hoppas du åstadkomma under detta året? Ja, det är ju såklart att spela så mycket som möjligt. Få chansen i A-laget och ta en startplats som jag nu kan det. Vad ser du som nästa steg i din utveckling? Ja, det blir bättre på allt som har med fotboll att göra, både utanför plan och på plan så mycket som möjligt.